För oss så är en jägarsoldat en individ som är högt motiverad och är beredd att offra lite mer än kanske många andra. Och som har både fysiska och psykiska förutsättningar för att klara av den tjänst som vi bedriver. Det var väl något som lockade mig. Att få pressa mig själv. Se vart mina både fysiska och mentala gränser går. Jägarsoldaten är ju väldigt känd för att pusha gränserna om vad som är möjligt. Vi flyger ju så långt fram vi kan, men inte ända fram i stridsområdet. Utan det handlar om att komma så nära som möjligt och kunna flyga in taktiskt på låg höjd. Och även använda helikoptrarna sen för understöd av själva stridsuppgiften. Och det kan handla om som plattformar för eldgivning eller för att få in underhåll eller få ut skadade. Och det ska jag säga är ganska unikt för 31. Det är ett erkänt faktum att har man gått igenom något tufft tillsammans så stärks ju även banden väldigt fort. Inte minst på ett jägarförband blir det som så att gör man tuffa saker med varandra så kommer man varandra nära på en väldigt kort tid. Man fattar inte själv att man är så sliten förrän det bara klickar liksom. Man är på att trilla framstupa. Men man ska kunna prestera då också. Smärta är bara vekhet som lämnar kroppen. Ibland så vet man inte vad som komma skall och vad som väntar bakom nästa krök eller nästa kulle. Vilket är mentalt påfrestande. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.